Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, välkommen till presskonferensen efter Luleå och Leksand. Vi börjar med gästerna. Björn Hellqvist, hur ser du tillbaka på kvällens match? Jag tycker de börjar i ganska segt tempo matchen faktiskt. Det är rätt stängt där ute. Det är väl två lag som tar ut varandra bra tycker jag. Sen i slutet på andra får vi vårt första powerplay. Jag tycker vi spelar ett helt okej powerplay och sen blir det bara fel i egen zon. Man blir helt förbannad då. Men sen, samtidigt så är jag jätteglad för den tillbakastuds som vi får på laget i tredje och uppträder som ett vinnande lag. Så det är jätteroligt. Har du några spelare du lyfter fram en sån här kväll? Ja, jag tycker Kasimir i målet gör en jättestabil insats och tar mer än han ska nästan. Sen Norén i zonen spelar fantastiskt bra defensiv ishockey, men är också ett offensivt hot. Sen har vi bra omställningsspelare och vi skapar mycket omställningar, sen sätter vi inte chanserna, men det är för att vi möter ett bra försvar också. Så att... Fråga till Björn. Henrik, hur ser du tillbaka på kvällens match? Håller med Björn. Första perioden tycker jag är seg, ganska energifattig period. Åtminstone från våra sida, men det är väl så, vi är två lag som tar ut varandra precis som Björn säger. Det blir inte så mycket målchanser. Andra perioden tycker jag vi kommer ut, startar bra och får några anfall där vi framförallt får vi en bra forecheck tycker jag, där vi sätter fast Leksand några gånger och får lite halvchanser därifrån. Sen tycker jag en bit in i andra perioden tycker jag Leksand tar över lite grann och skapar lite mer på oss, och sen blir det något PP där vi är lite illa ute i vårt PK, men vi reder ut det och så sen får vi göra ett psykologiskt viktigt 1-0 mål tycker jag, som är. Kommer ut i tredje perioden, tycker vi startar den också bra, sen blir det ett olyckligt byte och de gör 1-1 och så blir det ett PP för dem och de gör 2-1 och sen blir vi ett jagande lag därefter. Jag tycker klockan går ganska fort, det blir inte så mycket avblåsningar, den rinner iväg, spelet börjar fram och tillbaka, vi får lite halvchanser men vi kommer inte in riktigt på Leksand tycker jag i först kanske i slutet vi får lite chanser, men pucken vill inte in, bra försvarsspelare Leksand, bra målvakt, lite ödelöst av oss kanske, men besviken på starten på matchen, för den tycker jag inte är det vi har sett på slutet här, men gratulerar Leksand till 3 poäng. Bortsett från resultat, har du någon spelare du vill lyfta fram ikväll? Ja, men jag tycker faktiskt att Radek var på sidan i starten av matchen, hoppar in tillsammans med Kalle Mattsson och Einar, och det är den kedjan tycker jag som har en bra forecheck och trycker fast Leksands backar i kortplanket och jobbar bra med klubban mot puck och vinner tillbaka mycket puckar, så att de tycker jag ska ha ett plus i kanten.